Ja, hej, jag heter Kim Ottosson och jag kandiderar till fullmäktige här i Sundsvall. Mina frågor är rättvisefrågor. Ända sedan jag var barn och på spark skulle upp på fjället och lägga mig där i protest mot att samernas renbetesområde lades under vatten. Ända sedan dess så har jag haft en väldigt stark känsla just för mänskliga rättigheter, djurens rätt och naturens rätt att vara. Så det är mycket av mina hjärtefrågor. Likaledes är det här med äldre som har diskrimineras, eller överhuvudtaget om man diskriminerar någon tycker jag att det är väldigt, väldigt illa.